Då så, då ska ni vara välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Växjö. Det är Frölunda som vinner den här med 3-1 och vi ska höra vad coacherna säger om det här så här direkt inpå. Vem är Växjö där, Jörgen? Ja, det var väl en lektion i hur man tävlar för att vinna hockeymatcher tycker jag. Tycker vi spelar helt okej, vi försvarar oss på ett okej sätt. Frölunda är duktiga och bra, men vi har... För många närkamper förlorade, för många lösa puckar förlorade, för lite var i vägen, för lite elaka, för lite tuffhet för att kunna vinna en sån här hockeymatch tycker jag. Visst, det är jämnt ganska länge, men jag tycker att Frölunda är det bättre laget under långa stunder. 1-0 efter första, skönt såklart, det är inte ofta man har det. Men sen så vänder Frölunda på steken och vi får jaga och skapa inte tillräckligt med heta chanser, men... Det är en lärpoäng. Vi får ta med oss det till nästa match. Tack. Mm. Frågor till Jörgen? Nej. Ja, Roger? Jag vet inte om jag är för glad. Jag brukar alltid hitta något att gnälla på efter varje match. Men jag är jätteglad för några saker. Dels får Dishov sin första match och han får en seger. Han känns som att han växer ju längre matchen går och börjar se ut som han har sett ut på varenda träning i princip. Stor, lugn och säker. Jag gillar verkligen hur Purres kedja och Jakobs kedja ser ut idag. Jag tycker tävlingsnivån har höjts rejält i de två kedjorna där. Det är kul att se Ryan när han tävlar på det här sättet och vinner närkamper och verkligen spelar för att vinna varenda situation. Sen tycker jag Innala är lysande. Jag tycker han redan nu i början av säsongen kom upp på en nivå där han syns i matcherna. Och det brukar vara en längre invändningstid för offensiva spelare i Frölunda. Men jag tycker han redan nu är fantastiskt bra. Jätteglad för att även Jakob Nilssons kedja börjar vaska fram lite chanser. Tillbringa mer tid i anfallszon. Dover kliver fram några gånger och har några jättefina aktioner och jag är lika glad som Greco när han får göra det där målet. Han har jobbat hårt för det och jag undrar verkligen det, så jättepositiv till det. Powerplay tar ett steg framåt, även om vi inte gör mål så tillbringar vi lite mer tid i anfallszon i alla fall. Så vi får vara positiva där och jag tycker vi har några fina spel som vi absolut kan göra mål på. Så bra match. Bra att vi kan kontrollera tredje perioden på det sätt vi gör. Man behöver oftast göra det här tredje målet för att vinna hockeymatch, så att vi fortsätter att spela anfallshockey fast vi leder. Det är sånt som jag gillar. Så jag behöver nog sätta mig framför videon och hitta lite fel här, för jag är alldeles för positiv just nu. Så ny match på torsdag. Vi får direkt börja ladda för den. Frågor? Såklart. Vi tackar Jörgen och...